Hallå i Lagården, kära, kära fans och alla andra där ute som eventuellt lyssnar på det här jävla spektaklet. Detta här är då, jag är då Leffe Jökberg ifall ni inte fattar det. Och sen så bredvid mig här så sitter där en liten ful fan som heter Ketsven Bengt Åkesson, det är jag. Jag har faktiskt duschat. Ja, det var ju otroligt, vad fan duschar du mig? Gösselhögen eller för dig, fan vad du konar. Det passar dig jävligt noga. Nu håller du käft, för nu ska jag presentera vad vi ska snacka om. Vi ska snacka om någonting riktigt roligt. Nej, det är inte roligt. Jo, det är skitkul. Alltså, det är ju så här. Som ni vet, om ni inte bor någon sten eller något annat skit, så är det ju faktiskt snart dags för Halloween. Och i detta avsnittet så ska vi snacka om en Halloweenfest som har faktiskt satt spår i Blaffnifle. Ja. Alltså, det är... jag vill inte detta. Det är så fruktansvärt. Jo, men detta är kul för alla som lyssnar på det. Alltså, ja, nästan alla. Alltså, om du är en sån här lättkränkt, förståndshandikappad idiot, så ska du inte lyssna på detta här. För att detta här kommer bli riktigt utslippat. Fy fan. Okej, nu kör vi. Åh, nej. Ja. Det var så här... Jag kommer ihåg när fan det var. Det var under... Ja, skit i samman när fan det var. Det var länge sedan i alla fall. Ja, men det var väl 2018 tror jag det var. Nej, fan det var det inte. Ja, som sagt, vi skiter i när det var. Ja, okej. Okay. Ja, men det är så här, kära fans. Att den Halloweenfesten, då hade vi en stor jävla Halloweenfest. I Hängpatta Justas Laura, som vi brukar ha våra fester här i Blaffnifle. Det var 2016. Det var precis innan du började med den här jävla spektaklen. Var det? Ja, det var det. Ja, okej. Okay. 2016 så hade vi en Halloweenfest i Hängpatta Justas stora Laura. Och ja. Det, alltså på våra fester så har vi ju extrema mängder brännvin. Ja, fy fan. Alltså alla i Blaffnifle nästan kokar brännvin själv. Men det är jag och Kent Sven, vi är de som är de bästa himmabrännarna. Och ja, vi hade ju tagit med oss lite brännvin. Ja, lite och lite. Det, är, ja, det var de där normala 100 literna eller vad fan det var. Ja, det är tredje andra sen. Ja, men i alla fall skit i det. Och vi hade ju ordnat till så att det var ju brännvin till allihopa. Och... ja, det börjar ju bra. Ja, det gjorde det ju faktiskt. Vi hade jävligt trevligt med... vi käkade god mat. Vi hade ju en helstekt åsna. Åsna, är du dum i huvudet? Det var en gris. Var det? Ja. Men vad fan, jag har alltid trott det var en åsna. Men du, det är fan dum som en träbit. Det var en åsna. Nej, Kent Sven, det var en gris. En helstekt gris. Jaha. Skitsamma. Vi hade i alla fall en stor jävla grisåsna. Och det var jävla trevligt. Vi käkade och vi drack. Och det var ju sju helvetesvals och allting sånt skit. Alltså, det var ju musik. Och det var det inte då faktiskt som bröderna Påfågel kom på besök? Mm. Var det inte det? Ja, det kan det nog fan med. Alltså, ja. Ja, men det var det nu. Skitsamma, vi ska vara osäkta. Det var ett band i alla fall som spelade en massa musik. Och det var ju... det var mycket könsord. Det var mycket skrikande och vrålande. Och allihopa snurrade runt och hade ett jävla kuckelurium. Och så var det ju det. Att folk blev fulla. Och så blev de lite mer fulla. Och sen blev Kent Sven... du kan ju själv berätta. Nej, men jag vill inte. Jag tycker att jag skäms in i helvete. Nej, men okej. Men då berättar jag det här. Det var så här. Nej, sluta för fan. Nej. Okej, jag berättar då. Det var så här att... fan, måste jag göra detta? Det är så jävla sjukt. Det är inte roligt. Nej, det är inte roligt. Sätta skratta. Ja, okej. Det var så här att jag blev ju avspackad.
Ja, det blir du. Sluta skratta, sa jag. Nej. Jag håll käften nu, jag försöker berätta dig. Ja, okej, jag ska vara tyst. Mm. Det var så här då, att det var ju ett fruntimmer där som jag trodde var utklädd. Felet var att hon var inte utklädd. Jag trodde hon var en häxa. Jag gick ju fram och drog henne i näsan. Okej, det var ju rätt roligt. Ja, det var ju det jag sa. Nej, men hon blev ju så satans jävla förbannad när jag drog henne i näsan. Ja, hon fick en sån jävla vårtodling på fingrarna. Ja, ärk, det var äckligt. Nej, det är skitkul. Nej, vi fan, jag hade sådana jävla vårtor på fingrarna och så in i helvete. Fy fan, jag fick ju gå in och skära bort halva fingret, för fan. Det var äckligt. Men i alla fall, hon blev ju så satan förbannad på mig, så hon slog ju mig på flabben och så in i helvete. Och jag var ju rätt fet då också. Jävligt mycket fetare när jag var i nyfartid. Och jag flög ju bak. Och där stod ju en massa långbord. Ja. Och jag träffade ett av de jävla långborden där. Och det slutade ju med katastrof. Ja, det gjorde det samma jävlen. Jag träffade ju bordskanten där på det jävla bordet. Och det flyr ju upp. Som en jävla katapult, och det flyr ju mat och skit och mög överallt, och folket som satt vid bordet, de flyr ju till helvete de också, för att de fick ju bordet mitt i huvudet. Och där var flyger det. Och sen så var det ju det också, att det jävla bordet, det träffar ju grillen där den där jävla grisåsnan var. Och där började ju brinna något så in i helvete, fy fan. Det var satan i det, där det började brinna. Ja, jag fattar fortfarande inte hur jävla mörd det kunde brinna. Så satan, allting i hela jävla lådan tog fyr. Jag tror de människorna då. Jo, men det var ju vissa idioter som försvann där faktiskt. Ja, det var ju därför det blev en sån jävla katastrof. För det var ju en jävla massa som brann inne. Men det var ju inte så jävla farligt ändå, för de var rent dumma i huvudet. Ja. Det var ju de som var extremt inavlade. Som brann inne. För att de sprang ju bara runt som en jävla höna som inte fattar bättre. Så att de brann ju inne där, så försvann ju den. Så de fick ju en lite bättre genstam i Blaffnifle. För att de kraftigt inavlade idioterna, de brann upp. Så att ja, men det var ju ändå en del som försvann där, men skit i det. Men vi kom ju ut ifrån den där jävla lådan i alla fall. Ja, som tur är. Fy fan. Och ja, Kent Sven, för fan. Ja. Jag blev utslätad. Jag kommer inte ihåg hur jävla. Jag tror det var typ 10 personer som släpade ut mig. För att jag hade ju tuppat av där ju. Så att, jag minns ju inte jävla mig. Nej, men det gör jag. Den här jävla branden. Den satte ju fyr på allt. Allt jävla brännvin som fanns kvar. Fy fan vad det small. Helvetes jävla. Alltså, ja, det small något så fruktansvärt. Hela jävla lådan flöd ut helvete. Det var ingenting kvar överhuvudtaget. Alltså, till och med grunden av den där jävla lådan hade flugit ut helvete. Och alla vi som hade tagit oss ut, vi flöd ut alla jävla hål och kanter, för att det var så ju pang i bom och kymflöj. Ja, det var helt jävla galet. Till och med du flög iväg, Kent Svinn. Åh, fy fan. Ja, då var ju ändå sådär en 250 kilo på den tiden, eller vad fan det var. Men ja, helvete. Åh. Men ja. Alltså det, hos Hängpatta just har det varit jävligt många fester som har spårat ut, det kan jag säga. Jävligt många fester, och det är liksom, jag vet inte hur många lådor han har fått bygga upp alltså. Nej, det är ju en del alltså, för att det är, ja, så är det. Det här går rätt vilt i. Alltså, men sen är det ju det också, kära fans, att när vi har de där festerna i lådorna så kan inte jag filma det. För att alltså när man är där med alla de jävla inavlade idioterna, det är inte rumsrent alls överhuvudtaget. Nej, det är det. Det tar mig fan inte. Åh, vad fan.
Alltså speciellt då när Cholula ska springa runt och flika sina jävla pattar. Alltså, det är ju fruktansvärt jäkligt. Fy fan. De jävla pattar. Åh, jag kommer ihåg en gång. Hon kom ju. Ja, hon höll på där och strippade ju. Alltså de jävla pattarna. Alltså, en av de jävla pattarna väger typ 20 kilo. Och hon flikte ju runt som en jävla tornado. Och träffade mig mitt i huvudet. Pladask. Och jag tuppar ju av. Ja, fy fan. Nej, det minns inte jag. Nej, det gör inte jag heller faktiskt. Eller jo, jag minns ju att jag fick patten i hejet, men sen minns jag inte mer. Men alltså, hon är så satans äcklig. Alltså, Cholula. Gängpattarnas drottning. Alltså, fy fan. Hon tror att hon är sexy också. Ja, det är hon fan inte. Arr. Hon har inga tänder i flabben. Hon är fet som ett jävla helvete. Hon springer runt där med sina jävla stringtrosor och sånt skit. Det är så jävla äckligt. Det är sjukt. Ja, och hängpatta just är gift med den jävla skåten. Ja, fy fan. Ja, de passar ju hängpatta för de är rätt äckliga båda två. Ja, det är ju de. Hängpatta har de också båda två. Ja. Ja, jävla. Ja, men ja, vad fan ska vi snacka om här? Jag vet inte. Okej, ni fick reda på en extrem händelse som hände Halloweenen 2016 i Blaffnifle. Som satte lite spår i vårt fina samhälle. Ja, det var faktiskt rätt positivt för att bli av med lite inavel. Jo, det är sant. Men järnbanken har ju börjat fyllas på med skit igen, så att men ja, skit i det, vi ska inte snacka om det nu. Så att ja, hoppas det var till lite nöje i alla fall, lite skrattande på vår galna jävla föreställning här, så ja, vi hörs i nästa avsnitt. Japp, vad ska vi snacka om då? Ja, det vet ni fan, det får vi se. Så att men har ni lyssnat igenom så här långt, så gärna kommentera lite. Och skriv när ni skulle vilja höra och sånt, så hörs vi. Så ja, ha något bra så länge. Ja, puss på knallskålen. Och vi älskar er allihopa. Jag hoppas att ni har lyssnat igenom detta. Ja, om ni har lyssnat igenom detta, kan ni inte skriva i kommentarerna då att Kent Sven Bengt Åkesson är en rolig prick. Ja, skriv det. Ja okej, skriv det i kommentarerna. Kent Sven Bengt Åkesson är en rolig prick. Skriv det i kommentarerna ifall ni har kollat igenom eller lyssnat igenom hela detta här. Så ja, hörs vi i nästa avsnitt. Puss på knäskålen. Hej hej. Hej svejs. Fan stänger man av den här skiten nu. Ja men det är tryck på den knappen där. Där. Ja, där Pucko.